Målsägande för Messiah Pasila, det är Råka som börjar fråga. Tack. Ja, jag vet ju Saja att du tycker att det här är oerhört jobbigt och att du helst skulle vilja slippa få några frågor. Men jag har några frågor som jag vill ställa till dig. Den första är, håller du med om de saker som din syster och din mamma har berättat? Eller är det någonting som du tycker annorlunda kring? Nej, jag håller med. Kan du luta dig fram lite så det går in i mikrofonen? Aha, jättebra. Och då undrar jag just din uppfattning om deras relation från att Johanna flyttade från huset till den här lägenheten på Grankvistgatan. Hur var deras relation då och framöver sen tills han dog? Det var ju ganska turbulent. Ja. Att det var fram och tillbaka, ibland var det bra och det var det dåligt. Att ibland var det bra. Du kan höja volymen lite och så får du försöka prata lite närmare micken där. Så här, alltså. Det var ganska turbulent. Sen sa du någonting om att tyckte att Aski åkte fram och tillbaka. Ja, eller? Precis. Att det var, ibland var det bra. Men bodde de någonting tillsammans efter att Johanna flyttade till Grankvistgatan? Jag förstod att Aki bodde kvar i huset. Tills de sålde huset. Och när de sålde huset, vart flyttade han då? Om jag förstod rätt så var det en vecka efter så bodde han antingen hos en kompis eller om han flyttade till Johanna. Sen efter det så flyttade han hem till mina föräldrar. Hörde jag rätt, jag vill kolla det nu, bara att han bodde kvar i huset till dess att det såldes, det är din uppfattning. Sen bodde han hos både en kompis och Johanna. Antingen en kompis eller Johanna. Antingen eller. Ja, precis. Och sen flyttade han till släktingar. Hem till mina föräldrar. Och sen har det varit tal tidigare om att han var på väg att flytta hem till dig också. Ja, han skulle flytta hem till mig efter den här helgen som han skulle hämta barnen och åka till Flen till Nadja. Och då pratade de om den här helgen när han dog. Ja, precis. Så skulle han alltså ta med barnen till Nadja. Till Nadja, ja. Och vad var anledningen till att han bodde hos dina föräldrar och sen skulle flytta till dig och inte med Johanna? De kom ju inte överens och de ville skiljas, eller Aki ville skiljas. Och då erbjöd jag honom, för att min dotter flyttade ut, så erbjöd jag att han kunde bo hemma hos mig. Så var det lättare för honom att ta barnen dit då än till mina föräldrar. Det var lite trångt där. Och hur vet du att han ville skiljas? Han hade skrivit på skilsmässopapper som han hade hemma hos mina föräldrar. Hade du sett dem själv? Ja. Du har sett dem? Ja. Och när såg du dem ungefär? Jag har ingen tidsuppfattning. Nej. Känner du till någonting om hot gentemot Aki? Ja, han berättade att han hade blivit hotad. Att han skulle hängas i något träd. Fortsätt. Jag kommer inte ihåg tiden, men jag kommer ihåg att han ringde mig en natt. Att jag skulle komma och hämta honom, för han hade blivit hotad. Men han berättade inte hur han hade blivit hotad. Då skulle jag hämta honom utanför ICA. För han ville inte att jag skulle komma hem till honom. Okej. Vi har max volym på. Du får försöka prata lite högre faktiskt. Och lite närmare micken där. Det går väl att böja ner den där lite mer, tror jag. Micken. Jättebra. Men det var alltså inte då han berättade att han hade blivit hotad med att bli hängd i träd, utan det här var ett annat tillfälle? Ja, det var innan han berättade, och sen var det här senare tillfälle. Okej. Hämtade du honom då? Jag hämtade honom. Han berättade att polisen hade varit hemma hos dem under dagen då. Okej. Och de tyckte att han inte skulle stanna kvar där. Känner du till någonting om livförsäkring?
Det enda jag vet är Folksams livförsäkring som jag vet. Han berättade att han skulle till Nacka och göra någon undersökning. Och då frågade jag varför han skulle göra den här livförsäkringen. Han sa att Johanna ville att han skulle göra den. Var Johanna som ville det? Ja, precis. Hon ville att? Han skulle göra livförsäkring på Folksam. Och vet du vem som skulle vara förmånstagare, vem som skulle skydda så att säga med den här försäkringen? Nej, det vet jag inte. Nej. Nadja, kände du till henne? Ja, det gjorde jag. Var det här någonting som Acke höll hemligt på något vis, eller var det en relation han var öppen med? Nej, han höll inte hemligt. Han berättade att för oss. Vet du om Johanna kände till den här relationen? Det vet jag faktiskt inte, men det borde hon ha gjort, för det var ju, det syntes på hans sida på Facebook. Ja. Där var det både bild på henne och Acke. Mm. Det här med att han ville skilja sig, visste Johanna det? Det vet jag inte. Nej. Sen har jag frågat din familj här om några telefonnummer, men det, jag vet inte om du är bättre på att komma ihåg telefonnummer. Nej, det är faktiskt inte. Nej. Du har i polisförhör i alla fall pratat om ett telefonnummer då, 070-77-66-429. Känner du igen det när jag läser upp det? 429. Nej, jag kommer inte ihåg. Då finns det i tilläggsprotokoll 2 på sidan 94. Då står det att du säger att det är Akis gamla nummer. Ja, ändå jag vet att de hörde av sig till mig och fråga. Och då kollade jag igenom i min telefon och då såg jag att det Okej, så du har, ja, precis. Så du, när du pratar med polisen så kollar du upp den här uppgiften i din telefon. Ja. Mm. Och sen så frågar jag om ett annat nummer. Och då eftersom det kan vara ett nummer som används fortfarande så vill jag inte säga hela numret här. Mm. Och det var det som slutade på 8248. Troligen min mor. Men din mamma. Har jag nog också kollat genom mobilen. Ja, precis. För det är samma sak där att du har sagt i förhör att det är din mammas telefonnummer. Ja. Du kommer ihåg att du har benämnt ett nummer som din mammas. Jag har kollat det också. Ja, det är bra. Och ditt eget nummer slutade på 6414. Ja. Mm. Bra, då har vi rätt ut det. När hade du din sista kontakt med Acke? Det var under den veckan innan han åkte till och hämta barnen. Mm. Träffade du honom då eller hade du? Jag hade träffat honom, men nu kommer jag inte ihåg vilken dag det var. Nej. Han åkte. Hur var han då? Som vanligt. Han berättade att han skulle hämta barnen och åka till Nadja. Mm. Uttryckte han på något vis att han hade någon livsleda? En vilja att ta livet av sig? Nej, det hade han inte. Har han någon gång pratat med dig om vad han känner inför Granliden? Ja, det har han berättat att han inte vill ha. Vill inte åka dit. Och varför då? Jag kommer inte ihåg. Nej. Nu är det lite tyst igen. Ja, jag kommer inte ihåg. Nej. Jag kommer ihåg att han berättade att han inte ville dit. Mm. Då ska vi se här. Ja, vad är din uppfattning att han kallade Johanna när han pratade om henne, menar jag? Sa han hennes namn eller sa han någonting annat? Jag kallar henne för Johanna bara. Ja. Har du något sammanhang sett eller hört att han har kallat henne för sin fru? Nej. Nej. Du, vi ska se här. Du hördes i mars av polisen den 21 mars. Och då pratade ni just om det här med Granliden. Ja. Kommer du ihåg det? Ja, vi har pratat om det. Ja.
Och då har du sagt någonting om varför han var rädd för att åka dit. Mm. Kommer du ihåg? Då är jag på sidan 435 i tilläggsprotokoll 1. Då läser jag upp vad det står sammanfattat här att du har sagt, så får du kommentera det efteråt. Och då är jag tredje stycket från slutet. Då står det så här. Att han var rädd för att åka dit vet hon inte exakt, men hon har funderat över om det inte kan ha berott på att Johanna vid något tillfälle sagt till honom att hon ville bränna inne sina föräldrar i sommarstugan där. Ja. Du nickar? Ja, det är sant. Han har sagt så? Ja. Mm. Och sen var det lite grann kring det här med vad Johanna kände till. Vi ska se. Då frågade jag dig om Johanna visste om att Aki ville skiljas. Då sa du att du inte visste. Nej, jag vet inte. Då vill jag hänvisa till ett förhör som hölls med dig då i september 2015. Så det är ju rätt länge sedan. Ja. Den 11 september 2015. Och det finns då på sidan 7 i vittnespermen. Och där står det andra stycket slutet. Saja uppger att Johanna visste om att Aki ville skiljas. Hon säger att Johanna då hotade med att han aldrig skulle få träffa barnen igen. Nu nickar du igen. Ja, det är så. Du känner igen det? Ja. Så hon visste alltså om att han ville skiljas. Ja, och sen det här med hotet så att han skulle inte få träffa sina barn. Nej, så var det. Mm. Mm. Förstod jag rätt nu att Aki hade sagt till dig att han... Att Johanna visste att han skulle skilja, så då hade hon sagt det med att aldrig träffa barnen. Ja, att han inte skulle få träffa barnen. Mm. Och om jag fortsätter på samma sida där, så sa jag också att du visste inte om hon kände till Nadja eller inte. Mm. Men om jag då fortsätter i stycke 1, 2, 3, 4, 5 det är väl va? Mitten av stycke 5 så står det så här. Saja säger att Johanna visste om att Aki hade en ny. Hon säger att Johanna då återigen ska ha hotat med att han inte ska få träffa barnen. Saja uppger att det var helt slut mellan Aki och Johanna, att alla visste om hans relation med Nadja. Mm, det var slut, ja. Mm. Det var så? Ja. Då är du då av uppfattningen här att Johanna visste om Nadja. Då är det så. Då är det så. Mm. Och att hon återigen hotade med att hon inte skulle få träffa barnen. Ja, precis. Var det någonting som hon använde vid fler tillfällen vad du kände till? Ja, det var... Hon hade ju sagt att det kanske inte är hans barn. Okej. Då har jag inga frågor att visa. Tack. Var landet något? Nej, det var inte. Ja. Det blir ungefär samma frågor som jag ställde till Tuja här på förmiddagen. Men jag berättade ju i min sakframställning igår om... Dina och Akis och Tujas relation till varann. Hur ofta ni träffades och så vidare. Tyckte du att det var en korrekt beskrivning av er relation? Ja, det var ganska väl. Ja. Ingenting som du vill lägga till eller dra ifrån där? Nej. Sen har vi också pratat om den här Egyptenresan och att Aki blev sjuk och det här med sprutan. Är det någonting som du känner till? Kan du berätta om det i så fall? Det jag kan berätta är att min son och jag åkte till Aki för att hämta utemöbler. Mm. Och då tyckte vi att han betedde sig konstigt där utanför. Han var lite glad, men på något sätt. Så när vi åkte iväg så pratade jag med min son om det. Och han, när var det här i tiden? Jag kommer inte ihåg om det var efter det. Men var det efter resan? Ja, efter resan. Okej, okay, fortsätt. Ja. Och när vi åkte därifrån så tyckte min son också, han berättade för mig att han tyckte att han betedde sig konstigt. Mm. Kanske tog en halvtimme så ringde Aki till mig. Mm. Och sa att han hade ont i armen. Och... att vad hette det? Han kände sig konstig. Och då berättade att han hade fått någonting
någon spruta i armen. Och då bad jag honom åka till Mälarsjukhuset och kolla upp det. Men han sa att han vågade inte, för han vet inte vad det var i de här sprutorna. Och vem skulle ha gett honom den här sprutan? Han sa att det var Johanna som hade gett sprutan. Han berättade att det var Johanna. Ja. Berättade han någonting mer om hur det hade gått till rent praktiskt tillsammans med det? Nej, vi frågade aldrig. Nej. Utan jag tyckte det var bråttom att åka till sjukhus istället. Och det gjorde han, eller? Ja, jag vet inte om han åkte direkt. Men... Såg du någon skada på honom vid någon tillfälle? Nej. Utan det är vad han har berättat. Jaha. Okej. Hade du någon anledning att tro att han hittade på det för att svartmåla Johanna? Eller det tror jag inte, nej. Och sen har jag också frågat tidigare din syster och mamma om att ni fick inte tag på Aki under en period och ni skickade någon sms och så hörde han av sig. Och då är min fråga, fick ni någon förklaring av Aki varför han inte hade hört av sig och svarat på era signaler? Nej, utan jag fick reda på det genom Nadja. Hon meddelade att det Aki hade sagt till henne att han var sövd. Han var borta flera dagar. Hade Aki berättat för Nadja att han var sövd? Ja, att han var borta några dagar. Ja. Mm. Kommer du ihåg några mera detaljer om det här som Nadja berättade för dig? Nej. Sen har vi hört också hur din mamma och din syster så småningom fick veta att Aki hade drunknat och ni blev misstänksamma och jag förstått att allt inte stod rätt till. Den beskrivning som Tuija har lämnat om hennes känslor inför det här, är det någonting som du känner igen? Att jag var misstänksam? Ja. Ja, men det var jag. Jag trodde inte att han hade bara drunknat. Utan och vad var det som gjorde att du inte trodde det? På grund av de här hotelserna som har varit. Mm. Och han verkar vara rädd. Okay. Och sen har Tuija berättat om kontakterna med polisen. Och är det riktigt att det var de kontakterna? Mm. Och sen ungefär efter ett år har det berättats så kom ju, det blev ny fart i utredningen av olika skäl. Hur kändes det då när ni så att säga började få gehör för era gamla misstankar? Det var väldigt jobbigt. Ja. Man ville ju att det här utredningen skulle bli klar redan när vi misstänkte framförde våran. Vad vi trodde hade hänt, men det tog inte på allvar. Det kändes väldigt jobbigt att det togs upp igen. Massmedia? Ja, de har hört av sig. De har hört av sig? Ja. Något mer som du själv tycker att du vill berätta som jag inte har frågat om? Om känslorna i samband med Akis död? Jag vet bara att jag mår väldigt dåligt av det. Jag har mått det sen han gick bort. Jag har svårt att sova. Hänger inte med. Har fått talsvårigheter. Med mera. Så det har varit en väldigt jobbig period för oss alla. Då har inte jag några fler frågor. Jag frågade bara att jag förstod rätt. Det har ju sagts förut här att det var under några dagar som ni hade svårt att få kontakt med Aki. Ja. Ja. Och sen har du hört av Nadja alltså att Aki skulle ha sagt att han hade varit sövd ett par dagar. Ja, precis. För jag pratade med Nadja om att vi hade försökt få kontakt med Aki. Ja, då förstår jag. Mm. Sen fick du en fråga här om du själv hade sett någon skada på Aki och det hade du inte gjort. Nej. Men sen tyckte jag du berättade att
vi har väl hört förut här att den där resan till Egypten var i januari. Ja. Och du sa att ni var skulle hämta utemöbler, och så tyckte du sa att han var lite konstig där ute, Aki. Ja, precis. Men hade han ytterkläder på sig så du inte såg armen då, eller? Vad sa du? Hade han ytterkläder på sig så du inte såg någon arm? Ja, han hade ytterkläder på sig. Har du gått Amanda Ikes frågor? Ja, tack. Jag tänkte det här med Egyptenresan och armen. Vad är din uppfattning om när han skulle ha fått en spruta? Ja, jag har ingen tidsuppfattning, så jag kommer inte ihåg. Var då, om jag säger så? Ända han sa att han hade fått det i Egypten. I Egypten? Ja. Mm. Och vad vet du mer då om när han kom hem, vad som hände då? Ingenting. Nej. Och är det Aki som har berättat det här för dig då? Ja. Om vi backar tillbaka tills när Johanna och Aki blev tillsammans och flyttade ihop. Din kontakt med dem då, kan du beskriva den? Det är inte det här vanliga när man träffar nya, att man presenterar sig och... Utan det var inte så nära kontakt. Jag lärde aldrig känna Johanna. Och efter att tvillingarna föddes? Vi åkte dit då kanske en, två gånger har jag träffat dem där borta. Och när är din uppfattning att det skulle ha tagit slut mellan Johanna och Aki då? Om jag förstår rätt så är det 2014 på hösten där. Okay. Att det har varit turbulent redan då. Sen efter det, vad känner du till om hur Aki har träffat Johanna och barnen och hur har det sett ut? När han flyttade bort från Eskilstuna så kom han dit och eller var det varje helg eller varannan helg och hämta och träffa barnen. Mm. Eller så hämtade han dem till Gustavsberg. Jag vet om det var varje helg eller varannan helg som han sa. Jag kommer inte ihåg. Du har pratat här om en del hot. Och är det någonting som du har hört själv eller är det Aki som har berättat för dig? Genom Aki. Genom Aki. Och hur mådde han under 2015? Vad är din uppfattning? Jag vet faktiskt inte. Glad, ledsen, neutral. Den sista gången som du hade kontakt med honom, kan du beskriva hur han var då? Han var så vanligt. Mm. Och hur var det? Normal. Berätta att han skulle åka till och hämta barnen. Mm. Och om du då beskriver hans sinnesstämning? Ja, normal. Glad. Mm. När jag... Fråga, för du har ju hört av polisen vid flera tillfällen. Mm. Och du har ju fått den frågan hur Aki var då när du träffade honom sista gången. Minns du vad du berättade för polisen då? Det här är ju under förhöret 2015, så det är ett tag sedan. Nej. För du säger det på sidan 6 i protokollet att Aki verkade nedstämd. Det kan vara sant.
Vet du om Aki åt någon medicin eller någonting liknande? Nej. Vet du om han hade några andra bekymmer med kroppen? Ändå vet att han hade tarmproblem. Okay. Pratade han med dig någonting om det här sista tillfället? Nej, det gjorde han inte. Mm. Hur var det med alkohol? Normalt. Har du någon uppfattning om droger? Det fanns inga droger. Nej. Känner du till de här planerna om att flytta till Strömstad? Ja, jag hade hört att de hade varit i Strömstad. Ja. Och vet du när i tiden det Nej. Var? Tyvärr. Vi har ju uppgifter från kontoutdragen om att de var där i mitten på maj. Den 14 maj till 2015 då. Kan det stämma enligt din uppfattning? Det kan det göra. Ja. Att de även var på västkusten under midsommar då, runt 20 juni. Jag kommer inte ihåg. Nej, kan det stämma? Mm, det kan det nog göra. Har du någon uppfattning om Johanna? Du sa att du inte riktigt har lärt känna henne, men vad tycker du om Johanna? Ja, jag har inte lärt känna henne, så jag kan inte säga. Nej. Men tänker under den här perioden, under 2015, jag tänker din uppfattning om var Aki, om jag har förstått det rätt, så jobbade han då i Stockholm. Ja. Mm. Och var anser du att han bodde någonstans? Hemma hos mina föräldrar. Mm. Och var, att han då var i Eskilstuna, titt som tätt vi ser på hans kontoutdrag, att han är i Eskilstuna väldigt ofta. Ja, han hade ju två barn där, så han träffade ju dem. Hur gick det till? Vet du någonting om det? Nej, jag vet bara att han åkte dit, pendlade dit och hämtade barnen, eller så stannade han kvar. Mm. Var stannade han kvar då? Det vet jag inte. Nej. Och under de tillfällena, var du med någonting då till Eskilstuna? Nej. Nej. Att stanna där, tack. Ja, vänta lite. Du fick en fråga bara förut om hans förhållande till alkohol, och då sa du att han var normal med alkohol. Ja. Det där med normal, det är ju lite olika uppfattning. Hur menar du så? En del dricker ju väldigt sällan, men dricker väldigt mycket när de väl dricker. En del dricker ofta, men dricker ganska små mängder. Jag vet inte, men hemma hos oss, vi dricker ju nästan, eller jag dricker ju nästan ingen alkohol, så att det kunde vara när han kom ibland, kanske en öl eller en whisky. Det var liksom inte överdrivet ofta och inte överdrivet mycket heller. Nej, precis. Kan man säga det? Ja. Åklagaren hade något. Ja, tack. Jag tappar ju tråden själv. Jag frågade om ditt telefonnummer och sen så följde jag inte upp det riktigt. Anledningen var att jag ser på telefonlistan här att du hade sms-kommunikation med Aki fredagen den 7 augusti. Mm. Ungefär mitt på dagen, det är mellan 13 och 19.
Kommer du ihåg vad den konversationen handlade om? Det handlade om, vad heter det, att han ville att jag skulle vattna blommor hemma hos min mor. Okej. Okay. Mm. Och i de kontakterna, var han normal då eller var det något särskilt i det han skrev? Nej, det var normalt. Okej. Okay. Mm. Tack. Jag hade ett par frågor också. Mm. Du berättade om att Aki brukade hälsa på tvillingarna i Eskilstuna, eller också tog han hem dem till er och träffade dem i Stockholms trakt. Kan du berätta någonting mer om hans relation till tvillingarna? Vet du vad man gjorde när man träffades, och tyckte han om dem? Eller, ja. Ja, men det var väldigt viktigt för honom att hämta dem. Om man hämtar dem varje helg eller varannan helg. Mm. Men det var väldigt viktigt att han hade sin familj samlad. Mm. Viktigt att han? Att han tyckte att de var samlade tillsammans. Att han tyckte att det var jätteviktigt att ha barnen tillsammans. Mm. Det verkar vara en bra relation till tvillingarna. Är det? Ja, väldigt bra. Mm. Och till tonårsbarnen då, Felicia och Sebastian, har du någon uppfattning där? Ja, de var ju hos mina föräldrar också ibland när tvillingarna var där och hälsade på. Mm. Och Aki träffade dem också? Ja, ibland. Samma relation där? Nej, egentligen inte. Utan vad heter det? När han bodde i Eskilstuna så fick han inte träffa Felicia och Sebastian så ofta. De fick inte komma dit så ofta. Okej. Okay. Mm. Och vem var det som satte hinder för det? Nej, Johanna. Okej. Okay. Mm. Inga fler frågor?